Det är någon som spelar eller dö. Annars är inte du min man. Du är inte min son. Vad är hula? Den här ska spela en goof-tub. Lägg upp en walk-tub på YouTube. Du är inte min son. Mm. Ja, det var sjukt. Har du sett med Walking Dead? Men bra, Peter. Okej. Ja, det är riktigt bra. Jag förstår varför jag har vunnit Game of the Year. Snyggt. Jag är på chapter 4. Nej, jag börjar. Ting. Det är jävla fan snett. Jag menar, jag är senare. Jo, men det är för att jag ser. Det är uppenbart. Ah, nice. Så den där mixen, men Ulva. I've seen it, noob. Det är det som är så skönt. Jag önskar att jag vore som en Dragon Ball karaktär. Men jag har sett, eller som en Bleach, men förlåt, Bleach. Jag har redan sett den här attacken. Jag kan allt om det. Okej. Okay. Schysst. Absolut. Men det är ju så det är i Bleach. Ja, du vet, du har använt den där. Funkar det 2 gånger på mig. Jag har läst upp det visen i alla fall. Jag tror jag är max 2 veckor bakom. Max. Vet han. Det kan vara förra veckan också. Jag är så dåligt på tid. Jag glömmer bort när jag läser. Kenpachi och Unohana håller på att slåss mot varandra. Och Unohana har förklarat att jag ska döda dig typ 1 miljard gånger och förgiva dig så att du blir avstark. Okej. Okay. Men jag vet inte det. Ja. Nej. Online room, here we come. Ah, kan inte. Nej, men det, jag vet inte, jag har ju mina favoritarker såklart. Och mina favoritfighter. Men alltså, när jag kom in i Hökumundo tycker jag, men samtidigt så älskar jag när Ichigo höll på det där Rukia. Första gången. Det var så här, jag vet inte, man. Det var asmäktigt, tycker jag. Bra
måste jag få två fokus till det här. Se för Peter. Ja, man lär sig. Alltså, jag blev dumma idioten sa. Ja, men jag, det måste man mäta. Det var dumt. Det var dumt. Du måste mäta att det var dumt det jag gjorde. Det var ju dumt för mig. Oh my god! Länka typ såhär. Oh my god. Oh my god! Du bär mig. Vad spottar på mig? Yes, would you like some, yes. Yes. I want to spit on your corpse, yes. Is that quite all right, chap? Ja, vad jag sa, just det, men med Ichigo. Jag tycker om när han kom till Hurekomunderna, eller inte Hurekomunderna, det är ju också. Men det jag tyckte om med Ruka var när hon skulle hänga strupe. Och det var fight mellan han och Byakuya. Den tyckte jag om. Och sen Grimjaw, hur kan man inte tycka om Grimjaw? Ja, stenhård. Och sen tycker jag om Ulquiorra bara för att han var så jävla insane då. Jag tycker om den blir insane. Det är liksom såhär Bankai Super Saiyan 4. Sånt tycker jag. Men nu är det mer såhär typ, det blir svag, jag tar inte. Men vi får väl se. Det är säljs alla former. Ah, jag försökte igen. Kuling på det. Håll med dig. Oh my god! Du. Jävla comeback alltså! Men frågan är, hade jag dött utav chippen från den andra träffan? Det vet man aldrig. Fast du, nej, du gjorde en life, eller hur? Du är en backdash, så såg jag alla, till och med du. Uff! Jag fick fan honorera det alltså. Ola, nu ska vi ta och spela Super Street Fighter 4. Arcade Edition. Mhm. Ja, det har jag inte ens gjort. Det är helt rätt. Jag höll på att tänka så här i huvudet. Det är därför jag pausar. Bara, vad blir det nu? Det roligt, jag sökte på mobilen igår. Jag hade så astråkigt. Så då jag ska kolla på Jon bara så här. Så sökte jag på han som är världsbäst med Jon. Eller han som fortfarande spelar Jon. Så sökte jag, så såg jag såhär kombos, vad fan vad grym man är, shit, kan man göra sådär fortfarande?
Och så såg jag längst ner bara, när är det inspelat? Ah, början på 2011. Innan version 2012. Jag bara, fuck, det gick inte att noppa det där. Det är helt sjukt. Okej, okay. Spottar du på? Okej. Okay. Det där suger. Du ska bara spela mot mig betyder det. Det var så cool. Det var så här, keep me guessing. Jag vet inte hur många gånger jag kan säga samma sak om dig, Ola. Jag vet inte hur många gånger. Förmodligen mer i alla fall. Jag vet att du vet att vad jag ville göra, men jag misslyckades ju. Men hade jag lyckats med det jag ville så hade du träffat mig. Vilket betyder att jag vet att jag måste ändra mig och då kommer du ändra mig. Enough. Trycker. Sit down on that wine, please. You're getting incoherent. Just, vi var på Ikea förresten. Har jag berättat det? Jajamän. Peter Frykestig och en kvinna på Ikea, vilket betyder, oh my god. 4-2, Ola. 4-2. För tre grejer. Och du bara, he, noob. Fancy Luba. Luba, håll lite kom som kan, Luba. Noll advantage från den där lagkicken. Ah, hur vågar du? No jumpsies, backsies! Nice.
Ah, snyggt. Jag ser ut en backdash. Men det visste inte jag. Jag ser ut en backdash, men det visste inte jag. Mm. Precis när jag dog det, vad fan, det ser ut annat. Vad fan står det förresten? Det är 3-2, va? Mm. Och det var nu gör man get off. Tryck F till not get in pressure. Mm-hmm. Perfekt på en av dem. Inte perfekt på en av dem, men typ såhär. Jag får inte in en träff, utan det är absolut ändå du får det chip. Rakt ansikte. Man får där på med den där kombo. Nej. Ah! Jag tänkte att jag måste testa. Hallå. Make move one. Det är bara du. Tre, eller? Det är
hem till Ilack. Och det var helt tyst. Första darken syns på honom mitt huvud. Nothing so long. Okej. Alltså fattar vad långt jag skulle flyga om du tog en kruka sådär långt ifrån. Inte Norrköping. Det bara står tre snabbt starka slag i magen. Sen vill du gå med. Nej, men hade du blockat en gång till, då är jag så långt ifrån det så jag kan inte göra mig. Okej, jag har vem han vill möta. Nu kör vi!